Jag är inte riktigt mig själv och det är jag glad för. Folk som går omkring och hojtar att nu vågar de äntligen vara sig själva är irriterande. De är så liksom ystra. Jag vill mycket hellre göra verklighet av någon helt annan än mig själv. Det är en identitetshandling. En identitetshandling är inte ett sånt där plastkort som jag visar upp på systemet när jag ser ut som en som inte är riktigt myndig förklarad. En identitetshandling är förstås en handling som jag utför för att stärka min identitet. Den är ett livsmedel. Livsmedel har inte så särskilt mycket med rökt medvurst att göra. Skilsmässor till exempel är livsmedel. Vi måste våga hålla skilsmässa ibland. Om man vill börja ett nytt liv räcker det faktiskt inte med att slappna av med en badbomb eller flytta hem till en yngre kvinna. Vi har bara ett liv. De enda som kan få ett nytt liv är de som uppstår från de döda. Folk som flyttar hem till en yngre kvinna får ett miljöombyte. Det är nyttigt att gymnastisera. Jag skulle vilja ha någon som sörjer för min själ medan jag avstår ifrån att gymnastisera. Ordet själasörjare är vackrare än ordet friskvårdskonsulent, tycker jag. Kristina Lund tillsammans med Esbjörn Svensson Trio 2005. Och visst är ordet själasörjare vackrare än friskvårdskonsulent. Den 9 maj 2020 dog Kristina Lugn, en solig vårdag mitt i pandemin då häggen blommade. Många är vi som sörjer och vi ska minnas henne och höra henne i inspelningar från Sveriges Radios arkiv.